Örebro Hockey Play presenteras av Adolfssons kläder på Nasdagatan 13 i Örebro samt Blackstone Steakhouse på Storgatan 3 i Örebro. Ja, jag är nöjd. Jag tycker vi fortsätter att spela bra hockey över långa stunder i matchen. Jag tycker att vi kommer ut tillräckligt bra för att vara nöjda med inledningen. Matchen står kanske lite och vägen när vi spelar 3 mot 5 men vi styr av det på ett väldigt, väldigt bra sätt. Och, eh, sen är vi väldigt effektiva i produktionen framåt de första två perioderna. Vi har inte många skott, men vi får in många puckar. Och, eh, sista perioden är ju eh, bra genomförd av oss, tycker jag. Vi spelar av matchen på det sättet vi vill spela. och eh, Jag är väldigt, väldigt nöjd med många bitar, såklart, idag. Eh, igen, bra målvaktsspel, bra försvarsspel. Och kul att vi har fem år framåt. Så, väl genomförd 60 minuter. Nej, men jag, jag är besviken på det sättet vi tar oss an den här matchen. Och då tänker jag framförallt på eh, kampmomenten, eh, åkningarna. Jag tycker det finns inte den där energin där i laget från start. Vet, vi möter ett bra lag och det behövs mycket energi liksom för att komma eh, in på dem. Och jag tycker vi spelar lite dem med händerna också. Och jag tycker att vi är direkt svaga framför egen kasse. Jag tror de gör fyra mål, ett i och för sig på volley, men ändå fyra mål i blåa färgen framför Arne och, och det är aldrig okej. Okay. Så ett jättesvagt spel framför vår egen kasse. Eh, tyckte vi hade en... Period där vi hade chans att komma in i matchen. Det är lite som jag beskriver. När vi har 5 och 3, där hade vi våran chans tycker jag. Tycker andra perioden bitvis också. Att vi har några tendenser till lite energi och, och lite fart i spelet. Eh, men, men fyran och femman blir ju liksom luften ur. Och därifrån så tycker jag inte vi har någonting egentligen. Så att, eh, jättebesviken på våran insats.